Sara Brun heter jag. Jag jobbar som lärare. Jag jobbar i Hässleholms kommun där jag undervisar i engelska. Men jag var också i skolledningen. Och sen jobbar jag halvtid på Trellson Assessment. Härligt. Och när du var hos oss förra året, då pratade vi ganska mycket om digitala nationella prov. Det var mycket oklarheter. Vi hade bjudit in Skolverket att komma till oss. Det ville de inte. Men de kommer till oss imorgon, Sara. Aha. Så det blir lite spännande. Men vi ska inte prata om det nu. Utan då höll du på att skriva på en bok. Nej, lärarhandledning. Ja, du ska få berätta om det. Vad är det du har sysslat med här nu? Och ja, berätta mer själv. Jag har tagit fram en lärarhandledning som handlar om intensivläsning i helklass. Och anledningen till att jag tog fram den här lärarhandledningen, det var att jag blev så riktigt förbannad på den rektorn jag hade på en skola där jag jobbade för ett par år sedan. En rektor och ett elevhälsoteam som tyckte att vi bara skulle kompensera och inte jobba med läsning. Och då hade jag en klass på 30 elever, årskurs 7, som där 14 elever kunde inte läsa, skriva och hålla sig kvar. Hade massor med diagnoser och gruppen fungerade inte överhuvudtaget. Och den enda hjälpen jag fick då, det var att differentiera i ett klassrum. Och differentiera din undervisning. Vi går bara du skrattar. Vi går bara vidare. Ja. Vi går bara vidare. Mm. Och det ledde till att jag började läsa in mig på det här med hur kan vi lära barnen? Hur kan vi, när vi får upp de här barnen och ungdomarna på högstadiet och så kan de inte läsa. Vad kan vi göra då? Vad kan vi göra då? Ska vi bara kasta dem till vargarna? Eller ska vi faktiskt hjälpa dem och lära dem? Ja, men jag vet ju att det här är något som ligger både dig och mig varmt om hjärtat. Jag har jobbat jättemånga år på mellanstadiet. Då jobbar man intensivt med läsning, både tystläsning och högläsning och så vidare. Sen ett halvår tillbaka jobbar jag på högstadiet och jag känner samma frustration som du gör. Jag jobbar på en högstadieskola som är ganska välfungerande, högpresterande elever. Men det är ju nästan ingen som läser. Det irriterar mig. Jag har en 10-årig son hemma som läser bättre än halva högstadiet på min skola. Och jag är inte speciellt sträng med att han behöver läsa mycket, men han behöver läsa lite grann. Men hur jobbar man efter den här metoden då? Hur fungerar det? Vi har försökt göra det så enkelt som möjligt. Det är papper och penna som gäller. Lärarhandledningen, den är inte, det är inte mer än den här. Och den kan man hitta hos Leo. Finns där. Men den är inte tjockare än så här, så att min tanke har hela tiden varit att man ska kunna ta till sig den här lärarhandledningen på en håltimme. Man ska kunna lära sig detta på 30 minuter. Och det kan man, för så enkelt är det. Den är enkel och tillgänglig och lätt att förstå. Det går till så här att eleverna har en minuttest. Så de testas med sin lärare och då har man en läslista. Och då läser de, så mycket, så kollar jag. Hur långt hinner eleven läsa på en minut och så finns det färdiga listor. Utifrån när jag har gjort den första testen så får jag ett resultat. Och om då Olle och Kalle har 70 år eller så matchar jag dem. Och så kanske Lisa och Ahmed har 90. Då matchar jag dem. Så sen sätter jag ihop eleverna i par. Därefter så arbetar jag i helklass. För att det finns ingen hjälp att få. Vi har ingen hjälp, utan vi är som lärare ensamma i våra klassrum. Och det finns oftast noll hjälp. Då måste vi lösa det på något vis. Sen är det ju trist och tråkigt att vi ska behöva ha det här materialet. För de ska ju kunna läsa redan när de kommer till oss. Men det kan de inte. Och då måste vi lösa problemet. Så att när de väl kommer i klassen så sätter man ihop dem i par och då läser de i 10 minuter. Och då finns det läslistor så att de börjar med nonsensord. Det är ett ord som, det betyder ingenting, utan man ska bara träna på de här ljuden där de, och framförallt om vi tar svareleverna,
som aldrig har fått möjlighet att träna på vokalljuden. Nu får de möjlighet att nöta ljuden så att de faktiskt vet hur de här orden låter utan att behöva tänka på vad betyder ordet. Så du börjar med nonsens ord och sen går du vidare till andra ord och sen blir det svårare och svårare så det liksom lämnar. Sen läser de 10 minuter varje dag och det är alltså inte språklärarna som är ansvariga utan det är mentorn som är ansvarig. För att annars hamnar allt i knä på språklärare och det är vi som liksom ska se till att nu ska vi fixa läsningen, men det är allas ansvar. Språklärarna, vi jobbar med skönlitteratur. Vi jobbar, och här har Fredrik en kompis till mig skrivit, undervisar om skönlitteratur. Att jobba med skönlitteratur parallellt, det pågår parallellt, så de här två går hand i hand bredvid varandra. Så skönlitteraturen, den jobbar svensklärarna och engelsklärarna med, det pågår. Samtidigt som intensivläsningen i par pågår i klassrummet och den ansvarar mentorn för. Och om mentorn inte kan så ställer man på högstadiet, kan det vara lite klurigt att få till. Men då hjälps man åt i arbetslaget och bestämma vem ska ta 10 minuter. Fattar du? Jag fattar. Ja, vad bra. Det var ju precis den frågan jag hade, hur får man det här att funka? För den här typen av saker brukar ofta vara avhängande av att det finns en klasslärare eller en språklärare som ska göra det. Men ni har alltså lyckats implementera det så att alla gör detta på er skola. Och hur funkar det och hur har resultaten sett ut? Man måste göra sin analys. Det här ska inte göras på alla skolor. Utan om det är så att din skola är högpresterande till exempel, då behöver man först göra analysen, är det avkodningsträning de här eleverna behöver? Det kanske inte alls är det. Det kanske är läsförståelse dina elever behöver och läsa mer riktigt skönlitteratur och jobba med skolbiblioteket eller vad det nu kan vara. Medan det på min skola, jag har varit utanförskapsområde, på min skola, där behöver vi både och. Där behöver de avkodningsträningen och skönlitteraturen. Men man måste göra den här gedigna analysen och verkligen se vad är det våra elever behöver. Och det jag tjatar om det här och det jag ser håller på att hända nu, det är att det här håller på att bli en ny trend. Och jag är allergisk mot det. Det får inte bli så. För mig känns det som en självklarhet att det kommer bli en trend. Så som ekonomin ser ut idag och det är nedskärningar i skolan överallt och det finns ingen hjälp att få som du säger. Det är nog ganska många lärare där ute som vittnar om det. Tror du inte att det här, alltså hur ser framtiden ut för det här? Tror du inte det kommer växa mer och mer den här typen av arbetssätt? Och det har det redan gjort. Det finns ju över hela landet idag och de skolorna som använder sig av det här, de ser ju fantastiska resultat. Så är det. Sen är det inte klokt att det ska behövas. Men det är, och vi ser resultat, alltså de eleverna, jag hade en pojke igår när min specialpedagog frågade mig hur har det gått för Olle, säger jag att han heter. Han började i augusti årskurs 7. Han började, då kunde han läsa 68 ord per minut. Sen har vi fortsatt med detta. Sen läste han 88, 92 och nu har vi gjort en fjärde omgång. Nu är han uppe på 100 år per minut, vilket vi har som mål. 100 år per minut, det är att då hinner man läsa texten på tv. Fattar att den här killen, när han börjar sjua, han kan inte läsa texten på tv. Då kanske det finns mer än en anledning till att ungdomar idag knappt orkar se en film eller om de inte kan läsa texten och inte förstår så blir inte det så roligt. Nej. Men om du sa att ni hade jobbat med det här ett tag. Hur tänker du det? Är det något man kör ett helt läsår? Gör man det 2 månader, 2 veckor? Hur ser det ut hos er? Vad har du tänkt där? Vi gör detta i olika perioder. Vi har lagt in detta i vårt årsjul och gör detta systematiskt. Så vi kör i 5-veckorsperioder. 5 veckor intensivläsning. Och sen så kör vi 5 veckor med annan färdighetsträning. Det kan vara 10 kompisar. Det kan vara allt möjligt. Skiljetecken. Vilken färdighetsträning som helst. Och sen kommer det en ny 5-veckorsperiod. Och sen så fortsätter det på det här viset. I 5-veckorscykler. Och sen följer vi upp det. Och sen det som är viktigt också, det är att det finns en projektledare. För de skolorna som inte har mandatet, där en projektledare inte har mandatet,
där dör projektet. Där blir det liksom inte, jag gjorde inte det riktigt, jag har inte genomfört ordentligt. Och då får man heller inga resultat. Men med projektledare som följer upp och kan gå in där och knuffar på och också hjälper till att göra analyser. Jag pratar mycket om analysen och du får tydliga siffror. Så den är viktig, analys är viktigt. Det var väldigt spännande att höra här om intensivläsningen i helklass. Jag är helt säker på att Sara finns kvar och kan svara på lite frågor efteråt om det är någon som har det. Och jag vet att du är trött, Sara. Ja. Du ska snart få åka hemma, för du har något viktigt framför dig imorgon som väldigt många har här nu. Och vi måste komma in lite på det här. Det är ju nationella prov runt omkring i landet. Jag har genomfört svenska på högstadiet. Vi är precis färdigrättade. Jag är något frustrerad med det nya systemet att räkna ut vad det blir för betyg. Och jag vet att du också är det. Kan du upplysa oss lite? Vad är det som kan vara lite problematiskt? Jag är väl marginellt upprättad på den frågan. Nej, men så här är det. Att det är nya principer när det gäller bedömningen. Och då är det så här att en elev kan till exempel på de nationella proven nå E-nivå på ett delprov och sen kan man ha noll på de andra delproven och ändå totalt så får man E i betyg. Och det som jag då stör mig på det är att vi ska särskilt beakta proven. Hur ska det gå till? Då ska vi särskilt kunna beakta någonting om en elev har kunnat få betyget E på bara en förmåga. Jag fattar inte. Nej, jag upplevde precis samma sak. När vi hade rättat färdigt alla i svenska så såg vi att vi hade en elev på skolan som hade gjort ett väldigt bra, eller ett ganska bra resultat vad det gällde läsförståelsen. Det var ungefär på en C-nivå, en svag C-nivå. Medan de två andra delarna, skriva och tala, inte alls hade gått bra, det var efter. Men eleven i sig hade fått tillräckligt många poäng så att den var klart godkänd ändå. Och jag ska sätta betyg på den här eleven. Jag vet inte riktigt hur jag ska kunna stå till svars för att Skolverket säger att jag borde särskilt beakta det här. Vilket för de allra flesta tolkar som att det ska vara det betyget som NP ger. Annars ska du ha verkligen kött på benen om du ska sätta något annat betyg. Och det där kan ju bli jättesvårt om det blir en dialog med en förälder som ligger på. Men vadå, det står ju på Skolverkets sida att ni ska särskilt beakta resultatet. Min son blev ju godkänd och du säger att han inte är godkänd. Och där har vi ett problem. Nu får ju vi hit Skolverket imorgon. Men tyvärr kan inte de riktigt svara på frågorna där heller för att proven görs av olika instanser och det är inte Skolverket i sig som svarar på det. Så jag tror inte att jag får några svar på det imorgon heller. Nej, men Skolverket svarade på min artikel. Ja. Och då skrev de att så här skulle det inte bli, det var ju bara i teorin. Det var bara i teorin, men det blev i praktiken. Och du som har jobbat med engelska vet ju att det här systemet som är nu, som är nytt och som ska vara i alla ämnen framöver, det har varit så i engelska tidigare också. Men då har man varit tvungen att vara godkänd på minst två delar av tre för att kunna få ett godkänt betyg. Nu är det inte så längre, då räcker det med en. Och då är det väl lurigt med den kompensatoriska biten. Skolverket får i sina prov vara jättekompensatoriska, men vi i vår undervisning får egentligen inte vara det. Och så ska vi sätta betyg därefter. Jag tror inte vi kommer komma fram till någonting här. Det är lite frustrerande. Men du ska få en sista fråga. Temat här i år är ju skärmtid kontra samhällsansvar. Har du några tankar om det, Sara? Hur lång tid har du? En minut. Jag säger så här. Vad tog du vägen nu? Ja. Googla cirkelmodellen för lärande och Sara Brun. Så har jag en modell där vi pratar om cirkelmodellen för lärande. De här fyra faserna för lärande. Där jag har lagt till en femte del som handlar om just när eleven måste stå på egna ben. Vi kan skriva i Google Classroom och vi kan lära eleverna. Vi ska använda alla de här roliga AI-grejerna som finns. Det är massor med roligt AI på mässan idag. Men hur lär sig eleverna? Och det är det vi måste prata om. Och då menar jag att man behöver använda sig av den här låsta ytan också. Man behöver ibland kolla antingen med papper och penna eller använda det verktyget som man har när man skriver sina nationella prov. Även i undervisning. Så att vi vet att det fastnar i elevens huvud. För att om vi bara håller på med de här AI-verktygen och sen feedbackar vi igen. Alltså vi gör feedback och feedback och feedback. Och till sist vet vi inte vad eleverna kan. Det var 3 minuter. Tack snälla Sara. Vi är så glada för att du har varit hos oss här igen. Och tack för att ni har lyssnat. Har ni några frågor om intensivläsning eller digital?
själva nationella proven kom fram här efteråt. Vi vill ge en varm applåd och lämna över en liten present. Du får en sån här fin termos av oss. Ah, tack så snälla. Tack så mycket. Tack så mycket för att ni kom hit. Och vill man veta mer så finns jag kvar här en stund. Annars finns det här materialet på libor.se. Tack för idag. Tack Sara.